ej undanröjd bajsrand trots tillgång till borste. Ja. Det är ju borsten är borta kommer man undan där. Du har lagt av en 10-15 år här, men ja. Du blir alltid tillbaka tjatad. Vill du ha bottenkänning eller vill du ha någon som flyter? Sen morsan, har du betalt? Nej. Frejsa? Nej, vilket jävla intro. Det är bara att de kör senapsgas. Det är kanske enda laget i ligan som gör det. Ja, ja absolut. Det här är sjukt. Tja, Fimpen här. Äntligen dags för en ny resa. Och den här gången blir det återigen hockey för hela slanten. Det har varit magiskt att hälsa på SHL-klubbarna. Men i år lämnar jag stjärnglansen i Sveriges högsta liga. Och ger mig ut i det hockey-Sverige jag gillar mest. Där glamouren lyser med sin frånvaro. Men kärleken till världens bästa sport är som störst. Jag ska ner till gräsrötterna och träffa de riktiga hockeyhjältarna. Och samtidigt ta mig an 10 olika uppdrag i 10 hallar. Och så ska jag komma back också. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Sista avsnittet, Uffe. Sista jävla framträdet. Tillbaka till Haninge. Ja. Det ska kännas skönt. Ja, det är bra. Komma hem till där allting började. Ja, det tycker du rätt. Då tog jag mina första skär. Så. Ja, det förstår jag. Där känner jag mig ganska lugn. Ja, det förstår jag. Det är rätt många. Jag spelade där. Linkan och Turbo spelade där också. Ja, jag vet. Det ska bli jävligt kul. Tovala Isan har du varit i. Ja, det har jag. Var vi ju sist. Du leder utan att du bor inte Peter Nilsson här ute någonstans. Ja, just det. Men nu har du förresten bott inte Peter Nilsson kvar där ute? Jo. Bodde inte han där? Jo, om han inte flyttat nu senaste veckan. Men han bodde ju där ute. Mm. Ja, i Haninge kommer jag vara. Jag kommer hjälpa till med allting. Jag kommer liksom försöka stå i biljettluckan, fixa kaffe, vippen. Allt i allo. Det som du har gjort här. Ja, det vet jag. Jag är ju liksom Haninges utta. Ja, det vet jag. Fimpa. Jag tänker så här, fotbollen i år. Jag tror fan Djurgården kan vinna guld. Bara inte Bayern vinner, det är det viktigaste för mig. Nej, det håller jag med om. Visst får vi spela Europaspel i år? Ja, jag tror det. Det borde väl gå igång. När går det igång? Det borde, inte en dag, det är väl i höst. Om det blir i närheten så drar vi på match. Ja, ja. Flyger till Spanien och kollar... Kollar när de möter Barcelona. Så. Ja, det tror du bara. Hula höga tankar. Det är så, vi ska jobba med Bexen. Ja, för vi har fått kontrakt. Vi ska köra 3 Beck-filmer, va? Det tror du bara. Jag ska vara boven, du ska... Du fantiserar så jävla mycket. Du ska vara nya Martin Beck och jag är grannen. Ja, det är fantiserar mycket. Kan du kutta runt med 2 pistoler? Ja. Jag kan ha också någonting. Du inbillar så mycket. Jag vet vad jag såg i fredags då. Nej. Då var det en ny Beck-film som hette 58 timmar. Det där, vi ska göra ny. Ja, men det var någon ny som de andra hade visat på förr. Det var en ny jävla film. Var det bra då? Ja, det var det. Ja, det jag säger, vi ska ju spela det. Var någon galning som skulle ha fri någon gisslan. Så han tog snuten som gisslan och skulle skjuta allihop. Helt rätt. Va? Då skickar Martin Beck skit i insatsstyrkan till när jag ska skjuta ner. Han skickar inte insatsstyrkan. Vi måste inte, han skickar in den här kåren. Och det där du och jag ska spela. Ja, jag vet. Jag tar det jag lärt mig från dig genom alla år och så går jag bara, gör det i Haninge. Ja, gör det. Det låter bra. Hem till Haninge. Klubben där allt började för mig. Haninge Anchors var från början Haninge HC, som bildades 1977. Innan dess hette de Handens SK. 2013 slogs de ihop med Vändelse och Västerhaninge och blev Haninge Anchors. De har som högst spelat i Division 1, men nu huserar man i Hockey 2:an Östra, med en tydlig ambition att gå upp i Hockey 1:an. Jag tog mina första stapplande skär i den här klubben och avslutade med min karriär här. Andra som spelat här är Robban Olsson, Stefan Steffi Gretzky Pettersson och Stefan Keegan Andersson. Och så gjorde Linkan en säsong med mig när jag kom tillbaka 2013-14. Nu ska jag vända hem och släcka bränder och ta mig an en roll som alla småklubbar behöver. En allt-i-allo.
Ja, nu har jag kommit till min hemmaplan. Toala ishall. Här kan jag varenda vrå. Här ska jag vara lite allt i allo. Hjälpa till med allting som det är i många klubbar. Det är få personer som gör lite allt möjligt. Oh, i den här hallen har man som sagt varit överallt. Det finns mycket att kolla på här. Eller mycket och mycket. Som en vanlig ishall. Här, är ju, de möter ju Tumba idag. Det är en högriskmatch. De kommer dra fram kravallstängsel och grejer. Tumba är, det är de är högrisksupportrar. Jag tänkte vi kan gå in och kolla. Det är ett tag kvar till mig. Jag tror inte så mycket spelare har kommit. Men vi kan ju kolla. Det är samma omklädningsrum som jag hade. Både för 30 år sedan när jag spelade här eller vad det var. Och det finns faktiskt en gammal skröna om domarum 1 här. Ska vi får fråga dem som varit här längre än mig. Att förut så sa de att det satt en klockgrej här som man kunde se. Man ser ju match här. Urverket på de vänster satt här. Så man, om Haningen låg under så kunde de liksom, kunde man sega ner klockan. Så varje sekund tog 2 sekunder. Jag vet inte om det är en skröna eller om det stod de så här glodde och sen så här. Ja, vänta. Skulle man hålla. Vilket nu när jag är lite äldre förstår att det måste vara ett sånt jävla ljug. Hur ska man kunna stå här och styra den klockan? Jag vet inte. Det är lite mycket stolar. Jag vet inte hur mycket jävla domaren behöver ha här inne. Men det är 8 stolar. Jag är själv varit domare och vet att det behövs mycket stolar. Man vill ju sitta runt lite på en känsla. I Gislaved hängde de ju upp sina tavlor. Det hade vi här uppe i Haninge också förut. Men sen fick vi den här första digitaliserade klockan. Som är liksom... Här kan du ställa in tid. 14.56 andra perren. 4.6 till motståndarlaget. Och så period och sen omblissadden och sen... Ja. Den var modern då. Nu ska vi in i omklädningsrummet och träffa Marcus Karlsson. Mr. Haning kan man säga. Han har spelat här flera omgångar. Han leder med mig. Om man leder med mig här, då blir man Mr. Haning. Tjena, Mackan! Tjena! Välkommen tillbaka! Det här är Marcus Karlsson. Lagkaptenen är precis som jag Haninge kille och började sin karriär här. Mr. Haninge. Det här var även när jag spelade med Robban från 97-säsongen. Det var ju samma rum. Ja. Det var inte så här fräscht. Nej, det var lite skriker färger, va? Då hade jag där, kommer jag ihåg. Jag spelade. Jag och Gustav Fant satt i hörnan. Robban Olsson satt här bort och skrek. Men du satt väl där också när vi ligger? Ja, när vi ligger ihop. Och så satt Linkan och grabbarna i närheten. Turbo satt där också. Jävlar, vilket jäkla gäng man satt med. Man sprang här i Haninge. Jag sprang här med dina farbröder som spelade. Mm. Det var så skönt. Man var 8-10 år. Man var inte alltid på HV. Man var här och kollade så här. Tidig klubbe från Kjell Höglund, Kenta Svan. Sådana som inte... Då var man ju här på varenda Arlas match. Och fattar att man inte fick någon klubb fast den kostade 200 spänn då. Sen 2,5 tusen spänn liksom. Ja, men då också, ja. Det var jävligt tjurigt på de matcherna. Man kom ju hem och hade svårt att somna. För det var ju division 1 på den tiden. Ja. Alltså 80-talet. Då var det ju, då skulle man vara glad att alla kom levande från match. Ja. Det är skönt att Sten hänger kvar i alla fall. Den är ju samma som man var här med Kent Olsson. Har den där? Ja, men där uppe. Den förstärkan som står. Det är lite förstärkad där uppe som är... Varför är det så att allt sånt där hänger? Det är ingen som orkar slänga sånt där skit, så det hänger kvar liksom. Det är inte i vägen, så det får väl ligga där. Handduken. Det här är ny. Handdukshållaren. Här är den bötesfista, va? Ja, det här är... Jag såg, jäklar! Ja, vi har kört paragrafer och allting. Ja, det här är till och med värre gissla, vet ni vad? Det är olika kapitel. 5 olika kapitel, va? Slarvbalken. Då är det slarviga grejer som händer. Du sitter ju i styrelsen här, ser jag. Ja. Du är domare. Ja. Pengarna ska in. Ej undanröjd bajsrand trots tillgång till borste. Ja. Det är ju om borsten är borta kommer man undan där. Ja. Så har man glömt, vet man med sig att man har glömt eller inte vill, då är det bättre att ta med sig bevismaterialet. Ta bort borsten. Speciella bajspoliser, är det för att kolla randen nu? Ja. Det krävs alltså 3 gubbar för att kontrollera. Det är nästan värt att dra 50 spänn bajsrand bara för att ni ska få gå in och kontrollera. Ja, men du vet, man måste ju hålla koll på alltså, vem det är som gör det. Ja, men går ni in då? Du är med i bajsrand. Du går in varenda toa någon har skitit, går du in. Ja, så fort någon kommer. Nej, det är så. Vi skulle ju kunna kontrollera snabbt. Om det är någon rand i toan. Nej, det ser fan cleanest ut. Ja, det här är den finaste bötesfisten jag har sett, tror jag. Det bästa, roligaste här inne, det var ju när Turbo, Tim Eriksson, frågade om han kunde få slipat, hur man skulle hänga skridskorna. Och jag bara, nej men jag slipar dem. Han köpte inte det. Nej. Han bara, nej, vadå? Men Kacka, hur gör man? Och han bara, nej. Det är lite intressant, för Kacka har ju varit material i, ska vi säga, gissa på 50 år, vi får snacka med honom. Ja. Han vet inte hur man slipar skridskor.
Han har alltid sagt att han inte vill, han vet inte, han vill inte slipa skridskor. Nej. Så Mackan som spelare då, och lagkapten var det väl när vi ledde, fick ju slipa skridskor och köra ismaskin ibland i pauserna. Nej, inte ibland. En gång. En gång. Nej, boll så stod i kickaboll ner i sarghörnan och så fick man svänga runt med ismaskinen där. Så de undrade vad fan det är som händer. Kommer en kille i halv utrustning. Och på samling, vad fan är Macka? Han kör ismaskinen. Ja, ni har ni känner klubbor i duschrummet, Dillö. Är det för att mjuka? Nej, det är, alltså de som vill framåt, de brukar ju stå och dribbla lite här när man duschar. Aha, så man alltid är redo med tekniken. Det står Nick och kör lite... Ja. Och så står någon och spolar iskallvatten på så man ska liksom inte bli psyken. Ja. Ta en liten bastu efter. Det som är bra om man vill basta här, alltså Kacke har ju väldigt... Han är noggrann med sina grejer. Man får inte röra hans trunkar. Så då kan man ju sitta här bak. Här brukar han ju inte ha grejer. I varje fall inte på våren. För då har ju grill och sånt försvunnit. Så då kan man faktiskt passa på att sitta här. Ja, hamnar man lägst i rang så han... Ja, verkligen. Det är, match, det är lite obekvämt, men det är ändå bastu. Ja. Framförallt om någon sitter över. Ja. Då man, det här är riktigt jävla 55 alltså. Sitta på droppen och ovanifrån. Ja. Ta sig ut så här. Men det är... Vad gör man här? Värmen på trunkan när man lägger sig bak sen och bastar ja, på. Ja, men tänk när det är iskallt ute borta match. Då är ju, alltså, värmer ju kacka upp de här till en 70 grader trunkarna. Och lägger ner så man får varm utrustning när man kommer. Man minns väl tillbaka. Vi har haft några sköna minnen här i... Speciellt i år vi kom tillbaka när Linka var med. Vi körde väl en uppspelsövning. Han klev upp och dumpa två gånger och Linkan så. Släpp pucken på bladet istället. Och då bara, direkt från SHL, bara, började åka skridskor. Alltså jag tyckte det var jobbigt att spela med honom ettan. För han var ju hans, han har ju en uppsyn som är så här. Han förväntar sig att alla är lika bra som han. Ja, fast ni hade bra poängsnitt. Ja, det hade vi. Eller jag gjorde ju fan 4 baljer matcher. Det kan man inte tro. Nu var det i och för sig styrningen, men det är... Tack som fan för titeln. Ja. Vi lär väl synas ute på hallen. Det gör vi. Snacka lite med Kacka. Jag tror han, jag skulle inte bli förvånad om han har 40 år plus som materialare. Utan att någonsin ha kunnat slipa skridskor. Vilket är en bedrift bara det. Nu har jag med en annan materialare som slipar skridskorna. Tja Kacka! Tja. Det här är Kacka. En riktig eldsjäl. Han har varit allt möjligt i Haninge sedan 60-talet. Och har varit en stor del i mitt hockeyliv. Det är bra. Ja, det är bra. Eller är det åt helvete som vanligt? Nej, åt helvete. Nu är nere i serien. Ja, precis. Så nu har det ingen att vara sur för. Nej, det är bara det här hindret idag som kan vara lite svårt. Ja, men det här kommer de ta. Nu, ja. Hur länge har du jobbat här egentligen? Alltså, ja. Mitt första år i A-laget, då hade du varit här länge. Ja, just det. Jo, men det har jag varit. Men, ja, Handels Eskor 68-69 var första året med A-laget. Vilka lirer hade du då? Kenta Svan och... Nej, de kom lite senare. Ja, de kom på 80-talet. Ja, de kom lite senare. Den sista tiden hade du ingen som tog material, så jag var tvungen att ta det. Och sen är vi du har lagt av en 10-15 år här, men ja. Du blir alltid tillbaka tjatad. Nej, det kan man säga. Sista gången när de tog bort då, 2017, från Division 1 då var där nere. Ja. Det var helt klart. Då var det för jävla dåligt. Då var det tråkigt alltså. Mm. När Stefan kom hit. Ja, så jag var 3 dagar innan första matchen. Fan, vi har ingen som sköter om det där. Det var ju Stefan Gretzky som var tränare då. Ja, de hade ju snackat med honom. Så han som fixade ihop laget då. Ja. Då värvade han in dig. Det första han värvade då är ju såklart Kacke. Han är inte själv heller. Det är liksom det som är så jävla kul. Din fru, Karin, är borta och sköter lite... Han sköter lite fika till spikerbåset. Och hon har också jobbat här i 30 år. 40. Ja, hon har nog varit med ett tag tror jag också. Alltså, ja. Redan där är det 100 år. Och lite slut där. Då har du ena grabben Matte, som är lagledare. Han har varit här i 30 bast. Han har nog varit ganska länge. Han är född 73, så han har varit här några år. Och sen Pekka, som jag spelade med, var målis i våra 77-erna. Som också jobbar här, som styr OVR nu. Ja, han styr OVR. Ja, det är fina 150 år ungefär i Haninge. Ja, det har blivit en år faktiskt. Men det är en grej som är rätt skönt, att du har duckat slipningar skridskor under din karriär. Ja, det har jag inte haft någon lust att göra faktiskt. Han säger att allt han kan. Han vill palla inte stå där och glo. Det är annat för. Nej, just det. Nej, vi hade
Vi har ju försökt att värva in då lite. Men nu har vi fått den som sköter allting, så att det är skitbra faktiskt. Vad har du resten av familjen? Ja, det vet jag inte. Jag tog den äldsta vägen. Han är väl snurrar lite. De andra är väl bort i VIP-rummet, tror jag. Om Petra hunnit komma. Ja, jag går och kollar så att det är ordning på dem. Gör det. Kacka sa att resten av familjen var här. Så vi ska kolla om resten av familjen ser grejen här. Tjena! Här sitter de i VIP-en. Det här är Pekka, Karin och Mats Sedgren. Resten av Kackas familj. Alla hjälper till i klubben på olika sätt. Pekka är sekretariatet, Mats är lagledare och Karin är VIP-ansvarig. Och så hjälper hon till som barnvakt till spelarnas barn ibland. Vi har snackat mycket år här, det blir lätt så med en familj. Ja, men så är det. Du är den som har minst år, va? Ja, yngst också. För det är inte sagt att du inte har en 20+. Nej, men så är det. Familjemiddagarna, kan det bli rätt mycket Haninge-surr då, eller? Ja, man det är samma historier som återkommer. Ja, det är samma historier. Ja, man känner igen dem. Ja. Det här är bara en gissning att det är Mats och Kackas. Eller? Ja, det är mest forskubben, Kackas. Ja, historier från 60-70-talet. Sätter igång. Och då vet ni, bara, nu kommer den här. Den här är 1,42. Ja, men ungefär. Det är någon story med att han satt i båset och hade klockan manuellt på utebanan. Och det var någon landslagsman som var fri med 5 sekunder kvar, men han stängde av uret och blåste av matchen, för han visste att han skulle göra mål. Såna här saker som återkommer. Det var roligt. Ja, med förr i tiden, man så säger, ja, när vi var inne och koka saft och grejer, alltså, och smaka på den, för fick inte bli för varmt till spelande när det var på. Ja, och satte på skivor som vi tog hemifrån och spelade också då där i garaget här ute då, va. Ja. Det är match ikväll. Det är bara någon timme kvar till match. Ja. Vad är planen? Vad händer för dig nu? För mig. Jag sköter det här Games Online. OVR-en, ja. Mats, du har varit här ett tag. Vad väntar dig nu? Jag ska väl ner och ta emot matchknattarna snart, bland annat, som kommer ner vid... Ja. Jag vet inte, klockan är väl halv... Ja, de är väl där kanske. Ja. Och ta tag i dem där nere och välkomna dem. Och, ja, sen är det ju inte så lång tid kvar, så att det är väl se till att allt är på plats. Liksom. Nu ska han sjunga upp också. Ja, han är speaker. Han är ju så här spikar ju på matchen också. Men han är liksom tillfällig. Du har ju bra spikröst. Det vet jag inte, Mattias. Du ska koka kaffe och fixa här inne. Jag har kokat kaffe nu och förbereda. Här finns det att börja med. Ja. Blir det något bakverk? Och så blir, ja, i pausen. Då blir det bakverk. Ja, vi lär ju stötta på varandra. Jag kommer ju garanterat komma hit och köra fikat. Ja, du är välkommen. Ja. Tackar. Allihopa är välkomna. Ja, nu har man ju akkreditering så man får komma in på mitt fikat. Alltså i många hallar så hängs man ju i taket om man har varit här länge. Här är det lite annorlunda. Här får man hamna på en bild med truppen 97-98. Lite kul. Det är den enda truppen i hela ishallen som hänger uppe. Och då åkte vi ändå ut. Det var inget speciellt. Stefan Gretzky. Vi hade ju Robban Olsson, nu tränare i Skellefteå. Och Stefan Kigan Andersson kom från Gnaget. Thomas Eiderheim. Känd för absolut ingenting. Bara att det är en polare till mig. Den här jävla profilen. YouTuber. Kolla här, det här är lite trist. Farsan vill inte ens sponsra sin egen son. Han tar nummer 19 istället. Han trodde inte på mig. Den har hängt här i, vad blir det, 25 år. Jag är jävligt stolt över den här tavlan, tror jag. Om det är en hyllning eller om det är bara ett hån. Jag vet inte om det är hån eller hyllning, men... Vad ska du göra? Slipa? Vem kör så där små? Det är knattarna som kör med. Ja, knattarna. Ja. Fan, vilka krav de ställer nu för tiden. Knattarna ska ha nyslipat, nya handskar. Ja, hela tiden. Ja, det är igår. Tröja, du vet. Ja, men det är lite kommers här. Det är väldigt nära in på match. Så det är knattarna ska ut, Pekka ut och fixa med OVR-en. Karin håller på med... Kaffet, Kacka går omkring. Jag vet inte, där kommer Ankan. Tja, Ankan! Hon är ju liksom sjukgymnast här, kan man säga. Ja, eller? Fystränare. Jag ser till att om de har ont i ett knä så får de köra överkropp och armar istället. Okej. Okay. Inte bara ligga hemma i soffan. Överkropp? Det är den här herren du ska köra med? Ja. Han skulle behöva jobba lite bänk, ser ut. Bara, alltså, nu jag är lekman, men alltså... Ja. Man inte fyller upp en X-mål-tröja, då borde man nästan... Då borde bänken jobba upp lite. Jag ska förköra axlar, mage. Inga ben. Eftersom att det är ett skadat knä. Alltså, du är också lekman, hör jag. Tror att man tar dig som läkare. Du har skadat knä, blir det nog ben? Mandy, snabba på lite. Auf geht's!
Auf geht's! Gut! Sådär! Jag har gått... Jag har gått in lite mer... Jag ska jobba lite allt i alla här, som det är många småklubbar. Att man får jobba med lite med allt, liksom. Först och främst, innan matchen drar igång, så vill jag gå bort och träffa... Jag vet inte var han är nu. När jag var här så... Det är vilken dag man frågar. Just idag tror jag Göran är tredje tränare eller något. Vi går och kollar med han. Här har vi han. Göran. Det är bra. Ja, det är bra. Det här är Göran. Han har, som vi kommer att få höra, en mängd olika roller i A-laget. Främst är han en passionerad glädjespridare som är väldigt omtyckt av grabbarna i laget. Ja, hur ser det ut? Jo, det ser bra ut på värmningen. Hörru, vad är det nu? Du är alltid olika roller. Nu är du coach. Coach eller ass-tränare, ibland är jag målvaktstränare. Ibland hjälper jag till med dörren där borta. Målistränare, vad fan gör du då? Bara kollar så att målvakterna går bra. Ja, det är härligt. Men under match då? Är det i båset då? Eller det... Nej, jag står där borta på den andra sidan och öppnar dörren för motståndaren, eller för vårat lag. Och du kollar lite från andra hållet? Ja, så jag coachar därifrån istället. Du coachar från baksida glas? Ja. Det blir mycket... Ja, det blir det. Men sen drar du med tränaren när du kommer in lite? Och sen tar jag med tränaren när jag kommer in sen. Lyssnar någonting? Ja, det gör jag. Men den här har ni aldrig torskat när du har haft? Nej, det har jag vunnit med hela tiden. Inte en torsk med den här skjortan. Det känns lite nervöst nu när ni möter ett annat topplag. Ja. Men vad händer om ni torskar? Då slänger du den här skjortan. Då slänger jag skjortan. Så avgår jag som tränare. För jag sa det till grabbarna idag. Att när vi hade träning igår så körde vi sån här punktträning. Och jag sa det. Jag vill ha mera plats på bladen. Och är det inte bra, då avgår jag som tränare. Då gäller det att man har ett lag som gillar den. Alltså. Annars kanske de gör det med flit. Ja. Men de gillar det. Ja. Ja, men Göran, jag ser att det börjar komma lite folk. Jag måste biljettluckan. Jag är precis som dig. Jag har en massa yrken idag. Ja. Eller yrken, en massa uppgifter. Ja. Så vi syns senare. Det gör vi. Ja, nu ska jag ju ta lite biljettluck också. Det behövdes ju hjälp här. Ola har lite tufft att hänga med här, va? Ja. De här är ju kacka så att du är vikt. Ja. Så att jag menar, tar man timlön på det så är det är dyrt. Ja, varsågod. Säsongskort. Varsågoda, ta program. Nyvikta. Där känner jag igen en kille faktiskt. Det är Frank som kommer. Stopp! Ingen kom in. Kom Frank. Jag skämtar, du får komma in. Man ser kameravanan. Alltså, han är knappt berörd att din kamera här. Tja, ska du komma in? Wow. Får du stå där? Så, varsågod, du får gå in. Du får gratis när man känner någon som är... Kolla, här är en som kör med service. Nej, pengar! Han står bara och tjatar om pengar hela tiden. Du skulle kunna jobba här. Två stycken pensionärer, fast det ser inte ut som det. Nej, jag tänkte att jag var här inne på ungdomar på peta nu. Nu kommer de in här, nu kommer min morsa och min moster och allting. Ja, det är mycket familjen äkligen om man har ingen matcherna. Hon ska inte komma in gratis. Hon kommer försöka snacka in sig. Tja morsan, har du betalt? Nej. Frejsa? Du måste plinga också så du vet att det stämmer. Pling, bra. Jag stoppar kön. Ja, det kan man lugnt säga. Ett tips nästa gång är ju att fixa det innan. Så man inte stoppar upp hela kön. Som jag ungefär, så. Så är många här? Fyra? Nej. Och tackar. Jaha, försöker köra en fylling. Helt rätt. Jag gillar hur du tänker. Bra, nu trycker jag på pedalen. Gå. Glöm inte på programblad. Ingår det? Ja, fast. Hej. Vi står uppskrivna på Tummas lista. På Tummas lista? Jajamän. Ja, då blir det dubbelt betalt. Det är dubbel swish. Jag kör pedal på det. Varsågoda. Det är Kentas brorsar. Ja, jag tyckte jag känner igen det här. Fan, du är Stefan. Jag är stackad! Vad fan är du? Tjena, säsongskortet! Ja, det där gillar man att se! Ja, eller hur? Du kan gå in. Jag gillar det här jävla... Tack så mycket. Varsågod. Det var kul med... Alltså det måste jag säga, pedalen är... Det är lite makt över den. Verkligen. Det är sällan man känner sig jävla makt som i biljettluckan. Ja. Åh! Ja.
vilket jävla intro. Det är bara att de kör stenhoppsgas. Det är kanske enda laget i ligan som gör det, så man får ju lite problem med ögonen. Göran har en jävla annorlunda tredje tränarroll och står bakom Plexi här och mässar nu till Ludde och Viktor som står på andra sidan. Nu har väl sett någon svaghet hos Tumba här. Nu är det alltså Mats som är inne med sin ljuva stämma och kör speaker. Jag måste nog kolla, de ser lite underbemannade ut i båset, i sekretariatet. De är bara just nu 11. Mange, behöver ni fler folk här eller? Det här är fan SHL-klass på båset, mycket folk. Det här är liksom stormens öga. Precis, vi ska precis starta upp matchen. Det är nu allt kan gå åt helvete. Ett enda feltryck och det går natt. Pekka, vad händer nu? Du gör inte mycket nu. Nej, nu har jag startat igång matchen, men så länge det är lugnt på plan så kan jag bara... Du vill ju ha mycket baljer. Nu blir det mål direkt här till Tumba. Så är det. Jag vill helst inte ha några femmer med massa konstiga koder och tider fram och tillbaka. Det är Matte som vill ha det, han vill snacka. Han vill ha 20 offside i period, per period, han bara säga. Offside! Spel med klubban. Jag kommer upp sen. Det är bröderna här race. Tja Janne, det är bra. Ja, det funkar. Här är vi en kille som nu, du jobbar bara ibland nu, men du har varit materialare, eller? Jag har alltså en ganska lång historia här med hockeyn, både arbetsmässigt och tränarmässigt och ledarmässigt i Haninge. Jobbade som vaktmästare här i 20 år. Har väl kört x antal varv runt här med ismaskin. Ja, du... Har du kört igenom sig någon gång? Nej. Är det någon i Haninge? Ja, det är väl en del som har tagit sig ordentligt. Så jag har ju slutat för x antal år sedan. Men jag hoppar in och jobbar ibland när jag ser att iskvaliteten blir sämre. Va? Då brukar jag köra. Ja, det är jävla många som har svårt att slita sig från Haninge. Ja, jag säger så här. Det är jättekul att komma tillbaks och träffa alla man känner och surra med. Och jag ser inte det som ett jobb på det sättet. Utan att, sen gillar jag den här lokala idrotten. Va? Den är alltså jätterolig. Jag hoppade in i Haninge hockey här. Haninge HC hette det då, som fystränare. Det var 1986. Då var jag alltså då Kacka då, den gamla klenoden här i Haninge. Då sa han till mig så här alltså. Observera 1986, det här är mitt sista år. Den familjen Sedgren, hade inte de funnits för 10-12 år sedan, då tror jag att den här klubben inte hade levt på det sättet som de gör idag. Ja, det är ju en del spelare som har passerat revy här, men det har aldrig varit någon lirare. Det är bara gnugga. Stefan Pettersson och Robert Olsson kommer ta illa upp, men jag vet inte det. Jag hoppas det. Ja, ni kanske undrar vad vi gör. Det är snart paus. Haninge leder, det kommer bli anstormning. Vi håller på med VIP-fikat. Kaffe finns i termosen där nu, så nu får de som kommer in nu tömma den där typ. Och sen så fyller jag på då. Jag kommer ju kolla akkreditering. Ja. Om det inte är någon som inte har här att göra, då slänger jag ut dem. Då kan du slänga ut, ja. Precis. Är det någon som brukar försöka smyga sig in som inte ska ha här att göra? Nej, jag har faktiskt inte varit med om det. Faktiskt, några redan är halv på väg fast matchen igång. Ja, jaha. Är det nej? Det ska Vänta till tut. Nej, det är Mange Vinterman som vill komma in tidigt. Nej, men det får han inte. Han ska jobba färdigt. Jobba färdigt först? Ja. Jag går och tar position. Ja, pappa, vad ska ni? Fika. Akkreditering. Du har varit här i 40 år. Du har bara varit här i 27. Mycket bra jobbat. Du är värd din kaffe och kaka. Hade ni legat under, då hade du inte fått någon. Bra jobbat. Den där lugna matchen du ville ha, den är ju bara glömma. Man ska aldrig prata om det. Nej. Det blir. Aldrig sett någon jobba novärde så där mycket alltså. Under en period. Nej, nu tycker jag att det är paus för mig. Jag ska hoppa in i kiosken lite här i andra perioden. Det är så man jobbar ideellt som jag gör. Då hoppar man in överallt. Släcker bränder.
Bra, Nicolas. Jag kör lite bakom. Ja. Du är ansiktet utåt i kiosken. Jag gör det här grovjobbet här bak. Det är bra. Kaffe. Har du ditt ut? Ja, men precis. Så fylla på. Här blir ett problem. Det ska alltid finnas färskt nybryggt kaffe till en periodpaus. Det har man ju lärt sig. Jag fixar det. Då får du, det kommer någon som är dåligt med... Nej, och det är en som har dött. Den ligger på botten. Ja, det är de lite större varianterna. Ja. De brukar sjunka. De lever, eller den är fortfarande... Det är en som inte simmar längre. Här. Men det är väl de som vill ha lite karaktär i korven, ofta. Den här menyn förstår jag går ofta. Att det är liksom en viktväktarnas heta nudelsoppa, glassoppa, en billis och sen en toast på det. Det är en jävla bra meny. Ja, den är en bra meny. Alltså, det måste vara biffstrågan och sen glassoppa på det. Och sen avslutar man med en ostskink. Jag tror jag skulle ta meny 4 i prisvärd. 15 kronor. Jag är hela tiden redo med Jag tar en kopp te och så tar jag sådär. Ja. Fan, lev lite. Ta en korv. 20, tack. Du ska i alla fall ha en korv. Nej, jag ska ha kaffe. Gulasch har någon, då kan man ju passa på. Om man är gulasch skulle man kunna passa på att ta någon av menyerna. Korv, eller? Nej. Vad ska du ha, Anka? En korv? Nej, ingen korv. Ja, ska du ha korv, eller? Jag tar en kola på. Korv? De där, jag tar en korv också. Gör du det? Ja. Får du jobba lite. Helvete vad varm påse. Vill du ha bottenkänning eller vill du ha någon som flyter? Flyter. Flytande? Ja. Långt ner. Långt ner? Skönt. Wow. Det här pappret känns krångligt att hålla på med. Men det är ju snyggt. Jag tar en med bröd. En med bröd. Nu blev det ett jävla ryck på korv. Så den rekorden skickade 200 korv på en timme. Varsågod. Men det var då. Mina yngre dagar. Den där hade inte en chans, den här korven. Nej, det var inte till dig. Jag tror att den redan svalt där i en sekund. Hoppas han känner hur den smakar på vägen på rapen eller någonting. Alltså det här korvsugna människor har man ju knappt sett. Han vill ju stå och vela där med. Det gäller bara att locka in dem i... Ser de ketchup på? Va? Ser de ketchup på? Du, nu är det korvkris här. Det är bara en korv. Claesson, skulle du ha korv och bröd? Skulle du ha? Nej, det är bra, tack. Fan, jag har här. Här. Nej, jag tappar pucken. Det är slarvigt för Haninge här på backarna. Det får man inte göra mot de här lagen som Tumba. Ja, jag träffar en kollega här, Anders. Du filmar matcherna samtidigt som du kommenterar. Mm. Fan, det är svårt att stå med laguppställning, filmning och kommentering samtidigt. Det är svårt. Ibland hänger jag inte riktigt med kameran, märker jag. Men jag försöker ju... Det blir så tråkigt om man bara kör en film utan kommentator, ja, tycker jag. Ja, helt rätt. Det har ju varit väldigt roligt att följa Haninge i säsongen, för de har ju spelat bra i förhållande till de andra lagen. Ja, ja, det är bra. Man får ju ofta jämföra mot de andra. Det måste man göra. Det är lättast så. Ta mycket statistik, va? För jag snackar lite med tränaren Ludde. Ja, där. Jag jobbar ju som dataanalytiker, statistiker i jobbet. Så att har ju alla programvaror, så jag kör lite analyser av motståndarna. Nej, men jag körde lite grann åt Djurgården när Jenny var vd där. Jaha, okej. Okay. Mm. Tumba sticker ut i några avseenden. Bland annat så har de många mål som görs bara med en assist. Och sedan så har de en första femma där i stort sett bara de tre kedjekillarna som gör målen. Men i andra femman, där är det backarna som gör målen. Målvakterna i Tumba söker långa passningar höger ut där det kommer en spelare. Två mål den här säsongen har gått till på det sättet. Ja, då kör vi igång igen. Tredje perioden. Haninge leder med 8-4 och Tumba fick en utvisning precis i början eller slutet av andra perioden, så Haninge spelar powerplay 5-4 här. Kron som skjuter i magen på
Molander i Tumba-målet efter 1.13. Står 8-4 till Haninge. Silverstolpe i Tumba-målet drog på sig ett matchstraff i början av första perioden och blev utvisad. Så Tumba har en målvakt och det är han som står. Nej, han fick inte lite snäv passning där. Jag ska ta avslut då. Jag ska lägga och skjuta nästan. Vi hörs, jag går ner. Ni får titta på Fimpens resa sen här. Det är ett bra hockeyprogram att titta på. På YouTube brukar det gå. Mål igen. 13 sekunder kvar. Du sa ju till dem. Du visade ju så här. Ett mål till. Ja. Alltså, han sa 12-4 innan. Ja, han visste det innan. Efter värmningen. Alla får godkänt här, gubbar. Bra, David. Fan vad du ute i. Fan vad skönt. Det är mina gamla handskar. Bra, han bam. Welcome back. Är det här då? Jag vet inte. Ja, det är inte så jävla lätt med skydd och grejer. Det är... ja, men vi går in då. Jag hänger på. Jag tar rygg på dig, Göran. Vad är det? Alltid efter match. Alltid efter match. Ja, inte bara vinst, väl? Alltid. Det är allt möjligt. Alltså, grabbar, vad händer? Alltså, först när jag kom hit så var jag så jävla nervös. Alltså, det här... Nej, jag har inget ord att säga. Jag kommer vara kvar som tränare. Jag kommer inte vara målvaktstränare någon mer nu. Jag kommer bara vara headcoach med Ludde och Fjällby. Så att och sportchef. Och sportchef kommer jag vara nu. Så att det här var skönt att vinna mot den där jävla Tumba nu. Ja, bra, gubbar. Ja, mycket bra. Fan, det var ju inte sportchef. Ja, vi är peka på det. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Ja, ja, ja. SM-final. Ja. Ja, absolut. Nej, sjukt. Ja, jag är på Östermalms IP och ska spela SM-final i bandy. Va? Nej, en vanlig SM-final. Det är då Djurgården mot IFK Uppsala. Den här finalen skulle spelas 1912. Den blev lite uppskjuten, ungefär 110 år för att vara mer exakt. Så nu får jag chansen att vinna mitt efterlängtade SM-guld med Djurgården. I offen, om vi har målvaktsutkast här. Din roll är att åka åtta här. Du är vår kontringspjäs liksom. Okay. Defensiva hörnen ställer dig bredvid... Stolpen? Ja. Och jag gör sen då? Bara står där? Ja, men du håller kanske lite för tänderna och så jag brukar jag blunda. Jag älskar det. Ja, men det är okej. Okay. Lite tajt, men... Ja, men jag kör ju bara sådär. För bandin och Djurgården. Bandin och Djurgården. Ja, för bandin och Djurgården. Hur
på de baljan nu. Vika in och upp direkt. Och då hittar en spelare. Eller så bara är du helt tjock och så måste lägga du hem. Lägga hem. Ja. Då får du ju nudda bollen en, två gånger mer kanske. Ja, och det är väl lite mer spännande. Ja, men det är inte säkert att det blir bättre. Men... Nej, men det tar vi som det kommer. Ja, ja. Tippa. Ja! Fan vad skönt! Mycket bra vården! Fan vad skön vård! Fan vad bra vård! Alla vi som älskar Fimpen kämpar nu! Alla vi som älskar Fimpen, alla vi som älskar Fimpen, alla vi som älskar Fimpen klappar ut. Ja, där kom det. En bärliga gubbar. Det var en tjej fult returmål, men det är jag känt för. Dobbel. Det är ingen som ser att det är ett fult mål i statistiken. Viktiga 5-1 målet också, det kan vara det som avgör. Där kommer 6-1. Vi börjar lukta SM-guld. Enkelt. Bra boys! Ja, jävla jobb! Det här är tack till alla! Man är inte bättre än sin sista match. Och jag får avsluta säsongen med att få smaka på segern sötma. SM-guld. Från botten av mitt hjärta, tack Djurgården Bandy för att ni lät mig vara en del av denna underbara upplevelse. Det är bara ringa om ni vill ha något mer guld. Och minst lika underbart var att få komma hem till Haninge igen. Allt var så likt, precis som jag hade hoppats. Tack för rundturen i mitt gamla omklädningsrum, Macken. Hoppas du fortsätter hålla ordning och reda på grabbarna. Och blir du lite frusen, vet du var du ska sätta det. Göran, dina taktiska genidrag gav Haningen enkel vinst. Härligt att surra med dig. Jag önskar att fler lag hade någon som dig runt laget. Inte många kommentatorer som samtidigt filmar matcherna. En eloge till dig, Anders, för ditt stora engagemang. Sannöviken och gängen ligger i lä. Och på tal om engagemang, familjen Sedgren. Vilka hjältar ni är. Kacka, utan dig hade mitt hockeyliv sett annorlunda ut. Tack för all slipning, förlåt, stöttning genom åren. Att du har din familj, Karin, Pekka och Matte vid din sida, det värmer. Och att ni har varandra. Tillsammans med Betssons idrottsfond skänker jag 20 000 kronor till er och Haninge. Det är ni minst sagt värda. Jag ska vara helt ärlig. Jag trodde jag skulle sakna alla härliga personer i SHL. Men då hade jag glömt bort vilka otroligt fina och roliga människor det finns där ute i Hockeysverige. Det var så otroligt kul att få ta mig an alla olika roller. Jag har varit klubbchef, målvakt, derbybesökare, domare, spelare, tränare, materialare, journalist och allt i allo. Ibland glänste jag och visade var skåpet ska stå. Och ibland gick det väl inte alldeles lysande. Tack till alla klubbar som slog upp dörrarna på vid gavel och lät mig både spela och jobba hos er. Hoppas jag inte sabbade för mycket. Och tack till alla er hockeyhjältar jag fått äran att träffa.
Ni är navet i svensk idrott. Er passion, ödmjukhet och glädje är inspirerande. Och jag kommer alltid känna värme i bröstet när jag ser tillbaka på våra möten. Men det finns en hjälte som värmer lite extra i mitt hjärta. Hos er tittare också, tror jag. Uffe, du är min hockeyhjälte. Ja, jag vet. Och du är min. Uffe, alla uppdrag klara. Ja, det är bra. Men vet du vad jag gjorde i lördags? Nej. Jag fick vara med och spela en gammal SM-final i bandy. Jag hörde det. 110 år gammal. Och vet du vad som hände? Nej. Jag vann guld, SM-guld. Men de snackade om det där på radio söndags. Och? Men de sa någonting om det där. Ja, jag var med. Jag tog SM-guld. Jag fick äntligen mitt jävla SM-guld. Men vad fan hade de fått det där jävla laget ifrån? Men de var väl ingen bandylag de där? Ja, men de låg i, det var en division 3-lag. Men det är inte viktigt. Det viktiga var att jag vann guld. Ja, men de har de en division 3-lag? Det har jag aldrig hört talas om. Ja, de hade som han något lag mötte vi. Jag spelade i Djurgården då. Ja, okej. Okay. Vi mötte ett lag i alla fall och vi vann och vi fick ett guld. Ja, det är bra. Det känns inte som att du litar lite på det guldet. Nej, men det är bara bra. Ja, det är bra, alltid bra med guld, det har vi sagt. Det har du rätt i. Och jag kan ju inte vinna i hockeyn, så tänkte jag, då kan jag lika gärna försöka vinna i bandyn. Ja, men det är bra. Guld som guld, känner jag. Ja, det är sant.